Good morning guys! Good morning och välkomna till en helt ny video! Nu är det faktiskt morgon som ni kanske vet. Vi har precis vaknat som ni kanske vet, det vore konstigt annars. Och vi ska iväg och käka frukost på det här maxade hotellet som vi befinner oss i. Och jag är så här, jag ser fram emot att käka frukost varje dag. För att det är så här nytt. Och varje hotell tar överträffar nästan känns det som. Så nu får vi se vad det är. Frölle brölle. Elevators. Vi är lite vilse i det här hotellet. Det är väldigt stort men det var inte här i alla fall. Så här är frukosten då. Smack. Hey, det här är batches. Det är fett mycket mat. Jag tänker det så här, en sån här korg räcker hela frukosten säkert. Det är så jobbigt liksom. Man måste gå därifrån hit och det tar ju typ 2 minuter. Och sen tillbaka. Du vet, det blir massa omvägar liksom. Bam. Det här är grejer. What is this? Ägghalva med örtsaltsmajonnäs. Next level. And what is it this? Ostskinksrulle. Ah, and what is it this? That's cucumber. Då var frullen kvar, klar. Mätta och belåtna. Vad känner du, Dianis? Var det gott? Väldigt gott. Väldigt bra frukost här. Den får många bens. Många bens. Alla bens. Är det gratis, Dianis? Jag tror man skulle behöva stoppa in sån peng, du vet. Mi spis. Turn up. Vad har du för någon? Nej, jag har next level. Benjamin 2022 här. Det enda Sassa som man kan säga om att det är väl location. Det ligger mitt i stan. Det är nice liksom, men utsikten blir ju liksom det här. Men annars alltså, det är ju 10 av 10. Spaceship. Ja, yeah, I'm looking so fly today. Let's go inside. Eller hur? Yo, sashimi. Okej, idag känner jag mig för... Idag tar jag det här, Infinite. Okej, så vi börjar med lite ljusterapi här alltså. D-vitamin då, för att väcka lyckan inom kroppens fysiska aktivitet. Då borde du ha musik här inne. Det är därför de här finns till. Ja, just det. Det är sant. Jag glömde helt bort. Det här är TBT-grejer. De sa att det ska kännas som när man låg i mammas mage. Jag tror inte att det är det här faktiskt. Jag tror att det är de där hängmattorna där uppe. Nej, för Ben, de här är inte ens varm, du vet. Jag tänkte. Oh my god, varför sa du det där för? Footbath. Har du en spegel, Dianis? Royal. Här är riktig konferens. Här är Putin och Bush och Donald Trump och Biden. Alla de chillar här tillsammans, du vet, när de kom till Sverige. Sverige. Fan, det här är ju bildvänligt. Hjärtat. Damn. Kolla, högt i tak också. Sverige är typ 70 meter alltså. Dags att checka ut då. Och shit, Dianis. Vi ska vidare mot Linnea Aventure. Faktiskt, vi... Min hjärna funkar inte riktigt. Jag har gjort den här tagningen 5 gånger nu. Och jag ska bara säga en simpel grej. Att jag tyckte det var en fantastisk upplevelse det här. Att det är fett nice hotell och bra spa. Det behöver inte vara, ibland jag vill göra det så mycket mer komplicerat än vad det behöver vara. Men det är bara ganska enkelt. Bara good. Så grejen är nu att vi vet inte riktigt vart vi ska. Vi ville egentligen till ett ställe som heter Ästad Vingård då, som är fantastiskt fint alltså som det ser ut. Men de är fett, de är busy alltså, de är fullbokade. Man bara går in där och man bara oh shit. De har typ 2 datum lediga om 3 månader. Man bara vad fan så här, det går bra nu. Så vi vet inte riktigt vart vi ska. Så vi får se. Benny med helt dripp. Åh jävlar. Den bara öppnades. Entré. Vet ni? Säger man varje dag. Du är min fucking broder. Bam. Du är good. Bam. Yeah. Eller hur? Vad säger man med en sån här? Nej, vet inte. Nej, så här. Vidare mot nya äventyr, nytt kapitel i livet. Och inget kapitel, vi bara bam, det är en ny bok i livet. Säg inte då. Fan alltså. Men det är mycket bättre. Mycket bättre nu. Du har sagt någonting nästan nu. Ser ni, förstår ni hur det är faktiskt sant. Vilken pansarvagn jag är, va? Det är helt sinnessjukt den där dagen, alltså det var säkert 150 gånger. Ja. Alltså, så det är ganska sjukt. Förstår du hur mycket kontroll jag har? Det är faktiskt sant, det är sjukt. Cred till Bed Midcus, tack som fan min fucking broder. Det finns ett hotell som vi verkligen ville besöka egentligen, som heter Ästad Vingård eller någonting sånt. Jättefint hotell. Fantastiskt. Men du vet, så fort man kollar på deras så här, bokning, om det finns något rum ledigt, då säger de gå ut härifrån, kom tillbaka om 3 månader. Det är verkligen fullbokat. Ja, så det är lite segt, men... Vi måste göra någonting mer maxat. Vad kan man möjligtvis göra? Det känns ändå typ som att vi har gjort
Ja. Vi har gjort i princip allt här nu, känns det som. Det känns, det, typ Astor var typ det sista grejen. Sen kanske om man hade velat gå till den här Falkenberg-grejen. Men jag tror det är mer såhär sommarshit. Vi tänkte ju så här, egentligen skulle vi kunna åka hem idag. För vi... Vänta, nu blir det mörkt här. Åh nej! Nej, men egentligen skulle vi kunna åka hem idag, för vi ska ju lämna in våran bil i Göteborg. Det är sista dagen vi har den här bilen. Men jag tänker att vi åker hem imorgon. Vi åker inte hem idag? Nej, jag har bokat ett rum nu som kan vara ett av de mest maxade rummen jag har bokat i hela mitt liv. Om man säger så, jag vill inte berätta mer. Nej, i Göteborg. I Göteborg. Vi har ju... Va? Alltså, vi måste resa utomlands för att toppa det här, tror jag. Förstår du? Jo, det här måste nog vara typ ett av de sjukaste grejerna i Sverige. Jag är så jävla taggad. Vi ska till Dorsey. Det är fan alltså. Då är vi i Götlaborg. Vi har åkt runt i en timme nu bara för att försöka lämna tillbaka bilen. För att de håller ju på att bygga om i hela Göteborg. Alltså hela centralstationen. Det är helt knas. Vi åkte runt och runt och runt och runt och runt och runt. Och nu är vi framme. Skönt va? Goodbye car. Hej då. Nu ska vi vidare mot matäventyr. Diana håller på att tappa det. Vill du ha körv eller? Är du sugen? Ja, men ta en korv bara. Jag kommer vilja äta någonting annat också. Vill du inte ha en korv? En sausage? Sausage. Time to leave the car. Car. Aha, det är bara utgång. Så, vi ska käka lite lurre purre. Och grejen är så här, Johannes. Jag ska ta med dig till ett ställe som Clueless har visat mig. Du vet Clueless Sweet. Så. Ja, jag vet om det. Han visar mig ett kebabställe, så jag måste visa dig det också. En kebabrulle då. Den ska dammas. Och den ska dammas, dammas, den ska dammas. Eller hur, Johannes? Damma den här. Jag ska damma den. Smack. Gott, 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 gott. Det är helt next level så att i kebabstället så har de en pub där folk sitter och dricker liksom. Mot nya äventyr. Så härligt, Daniel. Så glad. Okej, okay, så jag tänkte att vi ska kika in, Diana. Vi ska kika in på Gotia Towers. Ja. Men vi har ju varit här redan en gång innan. Och då ska vi jag tänkte att vi ska checka in på Upper. Och där har vi också varit. Ja. Vi har ju haft sviten där. Och vi gillade ju det här hotellet jättemycket. Så detta, då tänker jag, då kan vi checka in där igen. Det är nice ändå. Det är mysigt faktiskt. Ja, jätte nice. Då överdrev du bilen. Ja, exakt, exakt. Är du taggad, Diana? Mm, jag älskar, jag gillar de här. Jag gillar verkligen det hotellet. Det här hotellet är jätte nice. Ja, men du vet ingenting ju. Det gör jag. Nej, du vet ingenting. Nej, kolla, vi får så här service, vi får så här bagagehjälp till hissen. Hej, vad nice. Nu ska vi ha en svit i det här huset, inte det andra huset. Så det här är en annan typ av svit. Okay. Så det här är den enda största sviten som vi har, vilket är två våningar. You didn't know? Det är den absolut största sviten här. Hej, det här är jättemaxat. Varsågoda. Tack så jättemycket. Åh, jävlar. Okej. Alltså, Ben! Oj, alltså, fy fan. Vart börjar vi då? Walk-in closet. Uff. Tänk att ha den här på lång tid. Ja, alltså, helvete. Badkar med utsikt. Det är dental kit, det är shaving cream. Det var ju sån här girling grace. Girling grace. Oh my god, vad fint. Och sen dusch. Dusch. Badrum. Ajajaj. Alltså Ben. Men sen är det plötsligt en trappa ner här då. Som ni ser, alltså det är penthouse. Penthouse. Och här har vi då lite lounge chill. Här kan vi äta snacks sen ikväll. Nej, det här är också barkök. Vi har lärt oss av det här. Här kan vi inte laga mat. Åh, kolla. Det är riktigt kaffe. Fin. Ja. Ja, kylskåp. Ja, kylskåp. Ja, snyggt. En toilet. Toilet. Ja. Woo! Grejen är, när jag bokade rum sist, då såg inte jag den här. Och nu när jag skulle kolla på rummen så såg jag att längst nere så bara, ej, den här finns ju. Jag var till så här bara, jag bara, oj, vad är det här? Och så tänkte jag så här, fan, det är väldigt mycket pengar. Men så tänkte jag, let's do it. Alltså, den här är enorm. Jag tänkte vi avslutar resan på topp, liksom, förstår du? Så du verkligen gör det. Fett!
Här känner jag nästan på balkongläge här. Man kan ju köra en mittkuss här. Mittkuss! Och så tycker jag att vi kikar in dagens mittkuss. Det finns ju en mäklare som jag har träffat, och som är alltså stjärnmäklare, om man säger, Adam Farhomand. Och när jag kollar på honom, han är alltid så här, det är så kul hur man kan få en lägenhet att, ja, en mäklare kan bara så här, här har vi dörren i söderläge. Ek. Fantastisk. Sen följer vi in här, har vi socialt område här med utsikt mot söderläge. Soluppgång vänster, väster, öster. Har vi TV här från LG. Stop for life is good. Det är så jävla kul, du vet, när jag ser mäklare hålla på så här på Instagram. Jag blir så fascinerad, för det är så här... Alltså det här måste vara sjukaste rummet faktiskt vi någonsin bott på. Faktiskt, det här är helt flippat. Shit, fan alltså. Att vi bara har det här en dag dock. Man vill ju ha det här flera dagar. Så här skulle man kunna bo longstay, som sagt. Så här skulle man verkligen, gud vad jag hade skrivit. Nu ska vi i alla fall ner till spat och spa lite. Yeah, yeah. Alltså fan, det här hotellet, alltså det måste nog vara en av mina favorithotell med tanke på hur servicen är. Det är på en annan nivå, till exempel. Hon frågar, hon bara, för vi sa så här, vi vill inte käka på den här restaurangen. Hon började rekommendera massa andra restauranger, vad vill ni käka? Så bara, men vi kan ringa och boka ett bord åt er där och såna här grejer. Det här är det här hotellet gör, okej? Okay? Det är inte så att de gör det för att man har stor YouTube-kanal eller något sånt där. Det är inget sånt, alltså. Det här är inget samarbete eller någonting sånt. Så det här är bara ren bra service. Fett nice! Okej, okay, let's go to spa! Oh, shit vad vi sparar, Diana. När vi väl sparar, då sparar vi. Det är den. Welcome to the spa. Här är bra spa, alltså. Hello, Mr. Anna! Hello! Är det nice, eller? Så som många vet redan, så det här är ju en pool som... man kan se igenom. Jag har sett TikToks på folk som filmar folk, alltså underifrån, när folk ligger här. Då har vi spat tillräckligt för idag, skulle jag säga. Jag skulle också säga det. Ja, vi har spat lär i Barbie, men även här har vi åkt fel. Vänta, vart bor vi? My dears, tar ett gott bad, eller? Yes. Skön utsikt? Bad with view. Bad? Bath. Bath, ja. Bath, bath. I feel baffled about this. Squared up. Squared up and ready. Squared up. Får se din outfit, väldigt väldigt fin. Du har en väldigt fin topp under. Ja. Exakt, den där är fin. Och jag ser ut så här. Väldigt väldigt fresh. Fan, alltså de här byxorna, jag har bosatt med de här är så jävla fina. Men varför har du tröjan till då? Tröjan? Mm-hmm. Den här i väskan. Alltså det här är en bra walk-in closet faktiskt. Det är en sån här man ska ha hemma. Tänk om vi hade haft en sån här. Ja. Då hade jag varit nöjd. Du har varit nöjd då? Då hade jag varit nöjd. Kolla den här superhissen, kolla hur snabbt det går. Ba, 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 ba. Det är ingen snabbspolning, jag lovar. Vi ska i alla fall ha date night nu på ett ställe som hotellet har bokat in oss på. De sa att vi rekommenderar det här och sånt, så vi vet inte ens vart vi ska egentligen. De sa att den heter Lavette i alla fall, så den där jag vet att det betyder. Eller ska vi ta det här matstället som vi var på sist? Det var jättegod mat. Ja, exakt. Och väldigt välbemötta vart vi. Var det här? Det fanns ett ställe här, det var sist alltså. Det var för jävlig mat alltså. Det var, fy fan. Och alltså, speciellt så här, det, när det verkligen tar emot och betalar, man bara shit alltså, det här var så jävla ovärt. Men till och med när man säger till så här, men vi är inte alls nöjd alltså, det här var inte alls bra. Han bara, bra. Och han bara, ja, han bara. Han bara, okej. Ja, exakt. Lavette. Ja, det är mysigt. Väldigt fint. Ah, hallå. Ja, här har vi gått förbi. Ja, ja, ja. Vi skulle ha käkat här istället. Ey, vad nice. Uff. Ska vi sitta ute? Nej. Här har vi liksom österläge, västerläge, fönster, social yta. Oysters. Det här har jag hört man blir hård av. Hård? Alltså... Jaha, det är okej. Wow. Och bam. Yes, girl. Potatis med parmesans. Och sen har de torsk. Vad tänkte du säga? Janssons frestelse tänkte jag säga. Då var vi klara med maten. Och det här satt väldigt fint. Smäck, smäck i magen. Så nu gäller det bara att komma hem och chilla lite matkoma sådär. Hej, kolla vilket fint. Alltså, vad fint det är på kvällen sådär. Uff. Yes, oh my god. Chilling in the elevator. Chilling. Chilling with my home boy. Home. My homeboy. Oj, oj, oj alltså. Det är så mäktigt att komma hem till det här. Det här är så wow. Jag tänker att det finns folk som bor så här. Det var två.
skohorn. Oj, pluspoäng. Oh my god. Kan nice. Använda sätta in båda fötterna samtidigt. Nej, men alltså det här, alltså tänk att folk verkligen bor så här. Alltså typ så här New York och grejer. Fan, det är så jävla mäktigt där. Det var en som jobbade här som kom och knackade och sa: han tänkte kolla om ni kanske behöver fler handdukar eller någonting. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Det är en massa handdukar här. Vi tänkte kolla om ni behöver lite fler handdukar. Ja, men fan, ge oss några till, fan det. Och det här fick man också faktiskt på hotellrummet när vi kom in. Jag glömde att hypa det här, men hype. Det är bra. Får jag se din lilla dans? Kolla. Här var vi. Så det är där vi var alltså. Vet du? Där bor ingen. Där är bongon. Jo då. Där var vi ju. Nästa rör en båt då. Ja, nu ska vi kolla på det här i alla fall. Yay. Ja, vi har kollat 4 avsnitt nu av den här grejen. Och fan, det är ganska mysigt. Det är, ja. Och jag förstår dig. Det här är ju så här. Hade jag varit liten och sett det här alltså, 1 december, 2 december. Alltså, jag hade ju verkligen velat se det här varje dag. Jag säger ju. Väldigt mysigt faktiskt. Mm, det är fantastiskt. Jag har kollat lite kommentarer om det här med tänderna i gårdagens vlogg. Och jag ser att väldigt många säger att jag måste kolla upp det här ASAP. Att det här liksom, att det kan bli tandlossning, att mina tänder börjar lossna och sådana här grejer. Det vore ju fan inte kul alls. Så att det har någonting med visdomständerna att göra. Och eftersom det här lite obehagliga är att mina visdomständer, alltså när jag kollar i spegeln, jag vet inte, det ser inte ut som att de har vuxit upp eller någonting. Så att det kan vara lika gärna vara så att jag måste operera, du vet, och sövas ner och sånt där. Och det är lite så här, hade det varit några år sedan så hade jag bara, alltså jag hade varit så jävla rädd. Men nu känns det är klart, det känns inte kul, obehagligt, men det är någonting jag måste göra i så fall, fan. För att jag vill inte börja tappa tänder och såna här grejer. Så tack så jättemycket för alla kommentarer och sånt om det här. För att det här är någonting som jag måste ta tag i verkligen. Och inte skjuta på. Sen var det en intressant DM jag fick av en följare som skrev så här: använd inte tandställning. Det är varken bra för ansiktsutvecklingen eller andningen. Läs på om orthotopics där man expanderar käken. Använder rätt tongue placement. Finns inga kliniker i Sverige som jobbar med denna teknik, för allting är så korrupt. Har för mig närmsta är i Norge och heter Tanami. Så frågar jag bara, vad borde jag göra? Det är jäkligt komplicerat för att inte många som kör denna teknik. Men sök på YouTube Mike Mew och samla massa information om ämnet. Vänd dig till kliniken Tanami i också. Och jag har kollat upp vad det här är för klinik, och den här ligger tydligen i Norge. Jag ska läsa på lite om det här ämnet eller någonting. Men om ni har någon idé om det här, kommentera gärna i den här videon också så här, i kommentarerna. Jag vill läsa lite också så här, om ni har prövat den här tekniken eller någonting. Det här är någon mewing grej. Alltså, jag är inte påläst om det här någonting. Men tandställning ska tydligen inte vara så jättebra då, om man ska tro på det här. Men det finns en poäng liksom med det här kanske. Så att jag ska läsa på mer om det här och kika vad det kan vara. Det är så kul att jag kan bara prata med er, och så kommer en massa grejer, erfarenheter, åsikter och såna här saker. Så kan jag bara samla information så här. För att det är väldigt lätt att gå till en tandläkare och sen säger de det här, du vet. Såklart, de kanske har rätt och sånt, men det kanske det finns folk som har prövat massa olika. Och tack som fan, hur som jag vet inte vad jag säger liksom. Nej, då var det dags att sova faktiskt, så att man kommer upp tidigt imorgon. Fan, man vill ju ändå vara effektiv i det här rummet liksom, och utnyttja tiden och liksom, ni fattar fan, det här är värsta maxade rummet. Så att tiden flyger bara så här nu för tiden, så alltså, man måste verkligen ta vara på alla minuter och alla sekunder och sånt. Så, dags att lägga sig i alla fall. Jag hoppas ni tyckte om den här vloggen. Lämna jättegärna en like, kommentera någonting som jag sa där med tänderna. Uppskattar jättemycket alla kommentarer. Och tack så jättemycket för att ni följer de här vloggarna. Det är så jävla kul faktiskt. Och får jag hel vid det bästa fa. Vi ses i en ny video imorgon. Hoppas ni gillar den här, så tycker jag att ni får ha det så jävla bra så länge då.